Wise at times, but usually not when it's needed. From the start to lavish inside in my head. For the sake of climbing the hills that are highest. Conversate to prove to the world I'm not dead. Traveling a search for something with our candles. Your sharpened eyes can see all that you are not telling. I feel your words, the land it was spent to the senseless. Not for me, just for another face that I'm selling.
kan nu det här kosta? Ja, jag är ganska säker på att ni håller med mig om att det är billigt när jag säger att ni endast betalar 8 kronor när ni mottager skivorna och därefter 25 kronor under efterföljande 7 månader.